Så här kommer det se ut på E16. Lastbilar som laddas genom luftledningar samtidigt som de kör. De här bilderna är från en testbana i Tyskland, men just nu grävs det för fullt. Och i vår kommer det finnas en 2 kilometer lång teststräcka här utanför Sandviken. En av världens första i trafikerad miljö. Vi vill ju utmana marknaden lite grann. Både leverantörerna för att de ska visa vad de kan, om de kan något. Vi vill också testa våra egna regler, rutiner, lagar. Vad måste förändras för om det här ska kunna bli allvar i framtiden? På inhägnat område vid Arlanda testas sedan några år tillbaka en teknik som innebär att en elskena i vägbanan driver och laddar fordonet under resan. Men nu ska alltså elen också testas uppe i luften. Finns det några faror med den här tekniken? Inte som vi ser idag, men det är en del av projektet att utvärdera och summera allt vi gör under det här testet.